vid mitten av 300-talet blir Etrurien en romersk provins. Etruskernas uppfattning om konst var att den skulle ge en central plats till förfäderna. Den etruskiska kulturen framhöll av den anledningen historiska personer i konsten. Den tidiga romerska konsten blev influerad av den uppfattning om konst som etruskerna hade. Under 100-talet före Kristus rövade romarna bort en stor del konst från Grekland tillbaka till Rom. Detta ledde till att många grekiska konstnärer snart kom till Italien. Den grekiska konsten blev således en del av romarrikets konst. När romersk konst och arkitektur spreds i Västeuropa var det som en följd av romersk kolonialisering. Romarna lät avbilda sig själva i skulpturer. Man hade gärna en bild av en förfäder med i samband med avbildningen. Här kan vi se spår från den etruskiska konsten där förfäderna hade en central plats. Man massproducerade statyer i romarriket och en och samma staty kunde tjäna många olika härskare. Efterhand som man bytte härskare bytte man ut huvudet på statyerna. Ungefär 50-75 efter Kristus förändrades den romerska skulpturen och man hämtade inspiration från Egypten. Detta innebar att man till exempel kan se motiv från såväl Nilen som från den egyptiska mytologin i romersk skulptur från den här tiden. Under tiden som kejsare Hadrianus var ledare för romarriket så förändrades åter romersk skulptur. Man gick tillbaka till en mer klassicistisk stil i romersk skulptur. Vi ska nu komma in på den romerska arkitekturen och här kommer vi att fokusera på ett av Roms mest kända turistattraktioner idag, Colosseum. Colosseum är en amfiteater och är formad som en ellips. Den är uppförd någonstans mellan 70 efter Kristus och 80 efter Kristus. Colosseum har fått sitt namn efter en stor koloss som utgörs av Neros staty. Det är en staty som var 40 meter hög och som var utförd i ett material som kallas för förgylld brons. Nerostatyn blev så småningom nedsmält. Anledningen var att man ville använda materialet som statyn var gjord av för att tillverka vapen. Colosseum fick sin armering utdragen för att göra vapen. Detta ledde till att byggnadens yttre vägg rasade samman när man hade en jordbävning. Som en följd av byggnadens dåliga skick har man fått restaurera den flera gånger genom historien. Man använde Colosseum som arena för gladiatorspel fram till cirka år 435. Finansieringen av projektet med att bygga Colosseum fick man genom de plundringar som skedde i samband med det judiska kriget där man plundrade Jerusalems tempel. Idag besöks Colosseum av väldigt många turister och det har som konstaterats tidigare blivit ett av Roms mest kända och mest välbesökta turistmål.